Ska göra en indelning av brottsbalken i tre huvudkategorier. Och sen tittar vi på exempel ifrån varje utav de här kategorierna. Den första kategorin vi ska titta på är brott mot person, alltså där den brottsliga handlingen orsakar en annan människa fysiskt eller psykiskt lidande. Och ni ser ju några utav exemplen där. Sen ska vi titta på förmögenhetsbrott, alltså när den brottsliga handlingen inte kanske direkt orsakar fysiskt eller psykiskt lidande utan ekonomiskt lidande. När man ger sig på en annan människas egendom på något sätt. Och den sista kategorin vi kommer titta lite närmare på är brott mot allmänhet och stat. Alltså som inte där det agerandet inte enbart hotar en enskild individ utan hotar att störa hela samhällsordningen eller ja, större grupper utav människor. Då snackar vi om brott mot allmänhet och stat. Jag tänkte att vi ska titta lite kort här på brottsbalken, hur den ser ut och visa de här olika indelningarna. Och då har jag helt enkelt gått in på en webbläsare och använt mig utav en sökmotor, kommit fram till en sida som heter lagen.nu som man kan använda om man vill för att läsa lagar. Man kan använda andra också, notisum.se exempelvis, detta har jag pratat om tidigare. Nu ska vi inte gå in och titta i detalj på den här lagen, vi ska, eller balken, utan vi ska titta på lite indelningsmässigt bara. De tre olika huvudkategorierna jag tog nyss här, det handlar ju om det är fokus på själva brottet, alltså på gärningen, och det hittar vi i andra avdelningen här, om brotten. Första avdelningen är allmänna bestämmelser. Också mycket viktiga givetvis för att förstå resten och tillämpligheten utav brottsbalken. Men själva gärningsbeskrivningarna finns i andra avdelningen. Tredje avdelningen om påföljderna, och som jag har sagt innan så har vi alltså en egen separat lektion som handlar om de rättsliga påföljderna, eller det som vi ibland kallar för straff. Men då tittar vi på, så skulle jag inte göra. Jag skulle klicka på plusset där ute för att visa lite indelningen här. Alltså, då ser ni, det är massa kapitel här. Bara den andra avdelningen består alltså av från kapitel 3 till kapitel 24. Och ja, om man, jag går inte in i detalj på det här, men alltså om man tittar på om brott mot liv och hälsa, här kan vi se att det handlar om brott mot person. Och det gör det en bit ner här. Fram tills vi kommer ner kanske till här 8:e kapitlet, stöld, rån och andra tillgreppsbrott. Där börjar vi snacka om ekonomiska ja, eller förmögenhetsbrott. Och så om vi går ner ytterligare lite här så ser vi om ja, vad ska vi säga, om allmänfarliga brott och neråt här så har vi alltså då den sista kategorin där som alltså var brott mot allmänhet och stat. Så skulle vi kunna göra en väldigt enkel indelning utav detta, men vi kommer exemplifiera och titta mer i detalj på några exempel.